sista avsnittet av Jonken. Visst är det sorgligt att det är sista avsnittet? Man blir det man korsar en komiker med en basil. Sjuk humor. Visst var det kul? Ja, jätte. Ja. Vet du att dina skämt suger? Jaså? Nu kommer Edon informera och det är väl kul. Titta. Viking Line grundades 1959. Huvudkontoret finns i Mariehamn i Finland. Viking Line har 5 rutter: Stockholm-Åbo, Stockholm-Helsingfors, Stockholm-Mariehamn, Kapellskär-Mariehamn och Helsingfors-Tallinn. Viking Line har 7 fartyg. Nu kommer Viking Lines låt! Hej, det är vi som var inne till dräkterna i det jobbiga aliens. Tack för denna termin. Men glöm inte, här är vår filmare och redigerare. Hej, vem kan den här vara? Här kommer några ledtrådar. En som jobbar på äldre så är en president. Hej, vad heter du? Jag heter Helene Madsen. Jag är Mr. D. Hur kommer skolans dag att se ut? Och vi kommer börja gå i en parad allihopa barnen här runt skolgården. Och då har vi en jury. Så nu måste ni klä ut er. För det är då så bestämmer de vilken klass som har klätt ut det bäst. Så det började med. Ja. Och tummarna för 5 semi. Kommer det att hända något speciellt? Ja, efter när paraden är färdig så kommer det vara olika aktiviteter utspridda över skolgården eftersom det är skolgårdens dag. Och då kan man gå på lite olika, så får man ett litet aktivitetskort och så fyller den läraren som står på det i vilka man har varit på. Så man ser hur många man hinner med. Och sen blir det förstås dragkampen. Men det är vissa som slutar. Du vet, femmorna slutar ju och börjar på Nova, så är det inte någonting extra speciellt för femmorna? Inte på skolgårdens dag är det nog inte så speciellt. Vi får väl se om de klär ut sig speciellt, eller hur? Mm. Och drar. Kan du säga 3 saker som är bra med Jonken? Jonken, det är ju roligt. Man får se bra intervjuer. Och bustipsen. Okej, tack för den här intervjun. Så tack snälla. Tack så mycket. Yes, och tillbaka till studion. Oj, vad fina bilderna var. Nu kommer en utmaning som inte är skämtig. Men jag är på skämtumör.
Ja, idag ska vi utmana Jonathan Olsson som går i 4B på kast med liten boll. Han ska möta honom. Lycka till båda. Ja, jag vinner. Bra kast. Dags för Hannes. Lika. Omkast. Ja. Kör! Lika. Oh yeah. Vi har vinnare. Vinnare är Jonathan Olsson. Han kommer vinna något och få något. 2, 3. Jag gillar skämta. Som om inte jag märkte. Ja, nu kommer stamp med Annelle och Robert. Hej och välkomna till årets första och sista stuntman. Ännu varmare dag för dag. Meteorologen, vi går gravids in i en varmare period. Och årets klassiga nyheter med Triffum är Hello Kitty, Star Wars, Go-Nuts, Jordgubbstopp, Blåbärstrut, Håkan Hellström och det ak guldfågeln i arena. Två av de Sveriges mest hyllade akter kommer till Kalmar i sommar. Småländska The Ark meddelar i vintras att det efter 20 år ska göra sin avskedsturné. Där spelningen på Guldfågeln Arena blir ett av de sista tillfällena att se bandet. Det var nyheterna för sista gången. Det var bra. Vet om man tar ett, om man tar Jonken och ett hej då blir det sista gången vi säger hej då. Vilka namn ni har. Tackar. Och vad fina ni var idag. Ja, tack. Hej då. Hej då. Oh. Vad är ni för någonting? Läskiga turer. Okej. Okay.